ambitionen var i alla fall att bli jävligt känt. Hästar är en kompisgäng som började att rappa för snart 2 år sedan på rummet mitt. Och så har vi bara egentligen jobbat hårdare och hårdare med det. Och finna ut att vi kanske har... vi har för att vi har ett land att komma med i hiphop i Norge. Det var egentligen på HV 2013. Så var jag och som Valdemar som är... nu är han är merchansvarig i hästar nu. Och matansvarig. Och matansvarig. Så bara lagde en fiktiv rapgrupp på HV-festivalen. Och så möttes vi ett halvt år senare, eller ja, i nog i den duren. Och så fann vi ut att vi måste bara heta Hästar. Och så VSP5, det är lite för det att folk ska finna oss när de söker på oss på Google. Det började egentligen med att alla var rappare. Men så har liksom, vi funnit lite forskjelliga roller efter hvert. Så nu är det hovedsakligt jeg og Rafael Eirik som rapper, David, main producer. Nilas. också producer. Och Benrik DJ. Jag vet inte. Bara, ja. Som väldigt varierar. Väldigt forskjellig. Alltså, jag vet inte om det är det om vi inte har funnit vår sound ännu. Eller så är det för att vi är väldigt massa folk och inspirerade väldigt mycket forskjellig. Så... så det är så någon ting kan vara väldigt som jazzy. Mm. Och så några nya låtar med Nilas och sån är väldigt sån liksom grimy liksom. Det är väldigt spörs det är David på biten så är det mycket roligare låtar eller jazzy låtar och ja. Nilas biten så är det hårdare, mer elektronisk. Utan EP ja. Och bara fortsätta ha konserter. Och lägga bättre och bättre musik. Vi har liksom inte vi har inte lust att bli signat till några platsällskap. Vi signar oss själv. Jag har lyst att göra ting själv. Men nu har vi liksom laget, fått distributionsavtal med Phonofile och promoavtalet och allt vi tränger för att göra ting själv. Och vi diggar att göra ting själv. Så det är i alla fall en viktig del av gruppen att vi gör ting själv. Vi vill välja oss här. Vi, liksom, när vi jobbar samman och sånt, så är vi sykt vi har sykt starka meningar om sånt. De minste tingene. Bruker 2 måneder på å finne albumcover. Singlecover. Ja, singlecover. Og så sånn, vi kunne liksom ikke latt noen andre gjøre det. Da hadde du, jeg vet ikke, da hadde du bare... Vi må bare gjøre alt selv, så det er viktig å kun forholde seg til venner. Og unge folk. Og unge folk. Vi har et veldig sånn stort og fint nettverk med masse folk som kan veldig mye forskjellige ting. Och det är liksom sykt. Men det är också sånn i VIP-fangene, vi ska signa folk och så är det. Det är musiken först och främst, men vi vill aldrig signa någon som inte vi kan hänga med. Det är lika viktigt, en viktig del det att göra särskilt att man kan förhålla sig till likasinnade på en annan måte. Vi tar ju musiken vår jävla seriöst. Det är inte sånt att vi lagar låtar bara för att kødda oss. Ja, vi skriver liksom den om ting ifra liksom livet vårt har liksom som vet ikke, ting vi føler skikkelig liksom. Det er liksom vi er veldig personlig i teksten vår. Men ja, det er viktig at det er gøy. Ja, sounden vår er liksom jeg føler sounden vår er litt annerledes fra mye som er nå liksom. Vi er jo ikke og så er vi veldig liksom ja, ting varierer mye. Vi prøver ut mye forskjellig. Ja, vi er liksom ikke noe sånn støkk, noe sånn trap grejer eller nej samtidigt som skyr vi inte liksom undan det. Jag känner vi är öppen till att laga akkurat det vi har lust till att laga. Att vi inte nödvändigtvis hela tiden ska spärra oss inne i en box. Och därför tror jag mer av det vi på något sätt lagar egentligen hörs väldigt annorlunda ut från det andra folk lagar. Ambitionen var i alla fall inte att bli jävligt känt. Vi är liksom vi märker vi har liksom snackat lite om det nu att det är sån ting börjar balla på sig att liksom att vi kanske bara måste pröva ha det lite som vi är nu. Och men det viktigaste för oss är ju egentligen att vi ska laga fet musik. Vi håller på att starta upp ett kollektiv som heter Vibbefanger. Som
Nå kommer vi til å signe et par nye folk, så blir det rundt fem. Så ja, vi arrangerer tre ting i Bergen nå. Det dritfett hvis vi boket. Vi boket Skogslosjen nå forrige gang. Det var helt fullt hus. Det var sykt fett. Altså, før det så boket vi Entafie, som er liksom norsk Erik Badu. Vi liksom prøver å putte inn unge folk i musikkscenen i Bergen. Det er det vi bruker mye tid på. Ja, ambisjonen er vel kanskje mer på det å... Hvertfall for min, å holde på med sånne ting.